Hej, jag heter Jonna Berggren och har skrivit en barn- och ungdomsserie som heter Isporten. Det är fantasy för 8-12-årsåldern ungefär. Jag undrar om du har något tips till de som sitter hemma och skriver för ungefär samma målgrupp? Ja, mitt främsta tips är nog att skriva varje dag, även när man inte har lust. För det tar så lång tid att vänta på lusten. Det är bara att sätta sig och sen nästan varje gång man gör det så kommer det saker av sig själv. Berättelser som man inte kunde ana fanns där.